Okej, då har examinanden genomfört sitt examenstillfälle helt enligt den personliga planen för examenstillfälle. Och så har vi tagit del av hennes självvärdering och fått ställa frågor. Och ni har också bedömt arbetsplanen som ju är ett kompletterande dokument till den här examensprestationen. Och så har hon visst visat intyg på att hon har första hjälp som också krävs. Just, precis. Så allt som ingår nu då i examensdelen så är nu bedömt och vi har samlats nu då för att hålla bedömningsmöte. Så nu ska vi då besluta tillsammans om vitsordet för den här examensdelen. Och eftersom det är en grundexamen så bedöms med vitsorderna 1, 2 och 3 eller 3. Nu får ni då berätta båda två hur ni har bedömt examinandens kunnande. Mm. Okej, ni har nu fått motivera då hur ni har bedömt och vi har diskuterat det och vi är av olika åsikt över vitsordet. Så det vad vi nu måste göra är att vi tillsammans ska gå igenom examensgrunderna här och se på bedömningskriterierna för att kunna bli överens om vilket vitsord hon ska få eller hur vi bedömer henne. Okej, så vi är alltså överens om att hon får vitsord 1 nu då. Mm. Då ska vi ta och skriva under bedömningsbeslutet. Och jag motiverar vårt beslut här så här då. Sådär. Nu ska vi ta in examinanden och så ska vi berätta vitsordet för henne. Du har nu fått respons på din examensprestation och du har fått höra hur vi har bedömt dig. Och nu vill jag berätta för dig att vi har enats om vitsordet 1. Jag tyckte ju inte att jag behövde så mycket handledning. Men jag får väl det här bedömningsbeslutet. Jag har läst på något lite och så jag vet att det är ju bedömarna som gör bedömningsbeslutet. Och är jag missnöjd med bedömningen så kan jag be om rättelse. Mm. Så, hur... så är det. Att det här bedömningsblanketten och bedömningsbeslutet som vi har fyllt i idag så det får du en kopia av. Och här finns en blankett där du kan begära om rättelse. Berätta hur du upplever det själv och så lämnar du in det åt till exempel din ansvariga utbildare vid YA. Jag hade nog trott att jag skulle få en 2. För jag tycker nog att jag har följt planen och jobbat så där som enligt de anvisningar jag har fått. Men... jag tror faktiskt nog att jag lämnar in den här begäran om rättelse direkt så får ni ju ta ställning till den. Ja, det kan vi göra när vi är här alla samlade. Ja. Så var skulle jag skriva? Då skriver du under där bara och så sätter du en kort motivation att du inte är nöjd med ditt vitsord. Mm. Då gör vi så att du får ge den här blanketten åt mig så ska vi diskutera. Du får gå ut så länge och så ska vi diskutera vårt beslut. Nu är det så här att vi är eniga om att bedömningen står fast. Det är en etta som din prestation motsvarar. Och därför vill jag att du skriver under på det här beslutet som vi har skrivit på. Att vi har delgivit dig det här beslutet, att vi står fast vid det här. Där får du skriva ditt namn. Det är bara som ett bevis på att det gäller från det här datumet. För det är så här att om du ännu en gång till vill begära omprövning av resultatet
så måste du göra det skriftligen till examenskommissionen och det ska ske då 14 dagar efter att du har fått det här beslutet. Och därför behövs din underskrift där. Så nu har jag en etta och den gäller från idag. Precis. Och vill du begära omprövning så gör du det direkt skriftligen till examenskommissionen. Ja, ni har väl funderat på nytt. Det var vissa saker som jag nog tyckte jag verkligen bjöd till och försökte rätta till. Jag fick ju lite anvisningar här tidigare nu då jag jobbade av min handledare också. Men nu är det ju andra bedömare då som tar ställning till det här. Så det kan ju faktiskt hända att ni har rätt, att det är en etta som jag får vara nöjd med. Men jag vet ju nog då att jag vänder mig till examenskommissionen då, om jag kommer på andra tankar. Så är det. Och med mer träning så blir du riktigt duktig.